God morgon! Jag vet inte, jag fick en jävla fix idé här nu. Jag är typ precis utanför mitt jobb. Nej, inte riktigt, men en liten bit utanför mitt jobb. Jag hoppar ju in extra ibland och jobbar på ett café här i Kungälv. Och så fick jag så här idén. Eller jag stoppade handen i väskan och tänkte, undrar om jag har med min kamera? Den är nyladdad och allting. Så jag tänker, ja men jag går in och köper lite frukost och så kör vi en frukostmukbang. Men vad fan köper man till frukost om man inte kan liksom laga någonting? Så nu ska jag visa här vad jag har köpt. Jättekonstiga grejer. Eller det kanske inte är så konstigt, men först gick jag i den nyttiga. Alltså jag tänkte såhär, nu måste jag ha något som är nyttigt. Så jag köpte såhär keso med typ mango. Här står det, cashewnötter, ananas, apelsin och papaya. Den här är svingod, jag älskar den här. Och sen så köpte jag en smoothie med äpple, banan, mango och passionsfrukt. Så långt kom det för att vara nyttig. Sen så fortsatte det till en pucko med kokos. Den här har jag druckit förut, jag tycker inte den smakar kokos för 5 öre, men ja. Och sen fortsatte det till 2 kakor. Jag ville haft de här Belvita eller vad de heter, med bara, typ så här finns med bara yoghurt i. Men de här har yoghurt och sylt. Jag vet inte, alltså de här är säkert inte alls nyttiga, men skit i det, nu frukost i alla fall. Och sen en Bravo äpplejuice. Så jag har typ bara massa man ska dricka. Tänkte jag, men jag kanske blir törstig. Jag bara, törstig. Du har massa att dricka, Nadia. Ja, jag skitsamma. Så jag vet inte riktigt vart jag ska börja, men det är det här jag har. Vad ska vi prata om då? Jag bad er ställa frågor på Instagram. Jag tror att ni missuppfattade lite vad jag menade. Då skrev jag så här: frukost mukbang frågetecken. Och så tänkte jag att ni skulle ställa frågorna där. Men istället så skriver folk: ja, gör det, kör. Och jag bara, ja, det är klart jag gör. Så då la jag istället upp den här storyn. Ja, alltså meningen är att ni ska skriva frågor till mig. Inte typ, ja. Det gick ju ganska bra för att nu har jag fått in lite frågor här. Den senaste tiden så, alltså senaste typ 15 åren så har jag haft sömnsvårigheter, vilket de flesta vet om ni följer mig här på Instagram. Alltså det är någonting jag har haft problem med så länge, så det går liksom inte att göra så mycket åt det, känner jag. Jag har testat tyngdtäcke, alltså så här kedjetäcke, melatonin. Det är väl en slags sömntablett typ, fast det är någonting som man saknar i kroppen liksom. Men det har inte funkat det heller. Och jag har testat meditation heter det va? Jag har testat att lyssna på musik. Jag har testat med så här andningschauffräser. Typ man ska andas på ett speciellt sätt. Alltså jag har verkligen testat allt. Onanera, sex, alltså allting som man typ tycker att man ska testa. Ingenting funkar. Det enda som funkar det är om någon håller om mig. Typ som nu senaste tiden så kanske Robin har sovit med mig och då har han hållit om mig och då somnar jag. Och så har det alltid varit. Jag kan somna om någon håller om mig eller är nära mig liksom. Skitsamma. Igår så vaknade jag 3 på morgonen. Jag kunde inte, eller 3 på natten, morgon. Jag vet inte hur ni vill kalla det. Men jag kunde verkligen inte somna om. Alltså det gick inte. Det var helt omöjligt. Så jag har typ så här fixade på min Instagram. Så jag gjorde såna här fina färger här i min, på den här. Jag låg och planerade videoidéer och alltså jag gjorde allt jag kunde komma på typ. Men jag, så gick det. Är någon annan som gillar keso? Alltså bara keso, inte jättegott, men den här, den är sjukt god. Jävlar. Nu ska vi se om ni har ställt lite frågor här då. Jag förstår att inte ni hinner ställa frågor. Klockan är liksom 8:30 på morgonen. Folk är i skolan, folk jobbar. Gör det ont att tatuera sig i ansiktet? Helt ärligt nu så tycker jag att ansiktet är det stället som gör minst ont. Det kändes här, kändes det lite. Alltså det gjorde lite ont här. Absolut inte farligt. Och sen här var lite jobbigt. Men här uppe och här på sidan, alltså nej nej nej. Det känns ingenting, eller... Jo, det gör det, men inte alls att det gör ont. Jag tror att jag har väldigt hög smärttröskel. Sen är jag jävligt töntig också, för att när jag har tatuerat här på sidan eller på magen, alltså jag får dödsångest. Jag bara, jag vill dö. Så att nej, ansiktet gör inte ont. Vad har du för framtidsplaner? Och inte bara genom YouTube, utan allmänt. Och nu kanske jag låter fett tråkig. Men jag har, alltså jag gillar inte att ha framtidsplaner. Jag kan däremot ha saker jag kan se fram emot. Typ planer på att i
januari till exempel så händer det här och det här. Och att jag ser fram emot det. Men jag har absolut inga framtidsplaner med typ att jag ska gifta mig eller att jag ska nå några speciella mål eller för varje gång jag har gjort det så blir jag bara besviken. Inte för att jag känner mig misslyckad. Alltså grejen är att jag har haft mina mål i livet, men vad jag vill göra det är att jag ville ta studenten, jag ville skaffa 2 barn, jag ville ta körkort och jag ville flytta till hus. Flytta till hus har jag redan testat. Det var jättemysigt, det var jättekul, men det var inte riktigt min grej. Eller i alla fall inte där och då. Jag vet inte, framöver självklart, det kan ju hända att jag vill göra det igen. Men inte så att jag måste nå några fler mål. Inte just nu i alla fall. Vi kan återkomma med det framöver. Det kan hända att det dyker upp någonting. Vad är det bästa som har hänt dig förutom dina barn? Alltså det är ganska mycket som är det bästa som har hänt mig så. Men alltså det är svårt att säga, men jag är väldigt glad över mycket i mitt liv. Jag är väldigt glad över att jag har människor i mitt liv som bryr sig. Alltså det är svårt att säga faktiskt. Jag vet inte, men såklart är det mina barn. Sen är frågan, hur mår barnen? Barnen mår bra. Melina har ju börjat vara hos sin pappa varannan vecka, vilket hon aldrig har varit innan, utan hon har varit hos sin pappa varannan helg. Men hon sa igår, för vi hade utvecklingssamtal igår, alltså hon hade så här: vad är du stolt över? Fick hon frågan i skolan. Och då sa hon att hon var stolt över att hon har flyttat till sin pappa varannan vecka. Och det gjorde mig så glad. Alltså som förälder så vill man ju ha sina barn, i alla fall jag vill ju ha mina barn 24-7, alltid hemma. Sen är det skönt att vara barn, det är inte det jag säger. Men man vill ju jättegärna ha sina barn hemma alltid. För mig var det ett väldigt stort steg att veta att Melina skulle flytta varannan vecka. För att henne har jag ju alltid haft hemma liksom. Så att det var jättejobbigt först. Men när det väl skedde så kände jag bara, gud vad jag ser förändring på Melina. Att hon börjar bli stor, hon börjar bli duktig. Alltså så här, duktig hon alltid varit. Men jag vet inte, jag är också stolt över att hon har flyttat sin pappa varannan vecka. Även om jag saknar henne den veckan hon inte är med mig, så är jag väldigt, väldigt stolt över att hon har gjort detta. För att det här var hennes egna val, inte mitt och hennes pappa, utan hennes egna val. Så det känns skönt. Hur känns allt med Robin? Jag visste att den här frågan skulle komma. Allt med Robin känns jättebra. Det är jobbigt att inte ha, alltså inte bo nära varandra. Men gud, jag skulle äta, det här är mukbang. Det känns jobbigt att inte bo nära varandra, men också tror jag att det är bra. Grejen är att vi båda två har ju blivit sjukt jävla svikna utav våra ex. Alltså riktigt jävla svikna, om ni frågar mig. Så det är ju någonting som både jag och Robin är så jävla förstörda för. Men i allt detta kaoset så har vi ändå varandra. För allting känns jättebra mellan oss två. Alltså, han är nog den första så här, killen som jag verkligen är mig själv till. Alltså 200%. Alltså som jag verkligen är mig själv framför. Om ni har sett mina tidiga videoklipp. Till exempel när vi sitter fast i handbojor. Och vi går in på toaletten och bajsar båda två. Alltså tro mig, det där händer inte i mitt liv. Det händer inte att jag går in och sätter mig på en toalett med en kille som jag har träffat i typ 3 månader. Och jag antar att ni undrar så här vart vi står i våran relation. Och vi dejtar, vi tycker om varandra jättemycket. Jag är i Stockholm varannan vecka hos honom och han är här ibland hos mig. Det känns sjukt bra. Så jag hoppas att du fortsätter känna så och att det kanske blir vi framöver liksom. De här är inte lika goda som de med bara, alltså de utan sylt. Jag tycker om de som bara har yoghurt i. För de med sylt är typ såhär kletiga. Jag tycker typ det är lite jobbigt. Ska jag testa den här. Gud, det börjar bli kallt i bilen. Det är 5 grader ute. Alltså fattar ni, det är fan vinter nu. Och jag sa det till Melina, vi får ju typ ta fram våra vinterjackor. Det är alldeles för kallt. Nu fryser det här. Jag är typ mätt redan. Jag har inte ens ätit upp allting. Halva den här är kvar. Jag har ätit halva utav ena kexet. Ja. Vad tycker ni om mobbning? Alltså, jag har varit mobbad. Melina har varit mobbad.
Jag tror inte Devin har varit mobbad så, men däremot så kom han hem häromdagen och berättade att det var en kompis som hade sagt att han var tjock. Det gjorde mig jävligt arg, för att när barn är så små så ska de inte ens tänka den tanken. Alltså han är liksom 6. Nej, förlåt. Han är 7 år. Jag som mamma vet ju han är, hur han ser ut och hur han har växt. När han föddes så vägde han 5 kilo. Vilket är väldigt mycket på en nyfödd bebis. Stackars min punani. Hans kurva är väldigt, väldigt hög. Alltså en normal kurva. Alltså en kurva för er som inte vet vad det menas. Det är att när en bebis ligger i magen och sen när de föds, så finns det en speciell linje som man kan gå efter på datorn typ. Och då är det 2 streck. Så här. Så antingen kan man ligga över den, eller så kan man ligga under den. Så här. Eller mitten då. Ligger man i mitten så är det så här. Då är allting normalt, allting är jättebra. Det kan fortfarande vara normalt även om det är under eller över. Så länge man följer sin egna kurva, om ni förstår vad jag menar. Däremot om ni går liksom så här först under och sen över och sen över. Och så, alltså det går upp liksom. Då är det att man kanske är överviktig. Men Devin har legat liksom här i normalkurvan, mellan mina fingrar, och han har alltid legat här. Så han har alltid varit mycket större än ett normalt fotbarn, om du förstår vad jag menar. Han, för hans vikt och för hans längd och allting, så är det normalt. Men hade det varit ett barn som först vägde typ under den här kurvan och sen gick över, då hade det inte varit normalt. Men han är liksom över hela tiden, för att han, som sagt, han föddes och var jättestor. Och han kommer fortsätta vara stor. Inte tjock, alltså inte överviktig, utan han kommer alltid vara biffig liksom, stor. Bastant, eller vad man ska säga. För att han, det är sån han är. Men sen kommer det säkert jämna ut sig i tonåren liksom. Men han är bara, du vet, alltså så här, bastant helt enkelt. Det är inte jättenormalt att man väger 5 kilo när man föds liksom och är så stor. Han kunde hålla upp huvudet när han föddes. Alltså han kunde typ såhär, om man la han på bröstet när han var nyfödd, så kunde han liksom lyfta upp huvudet. Och det där gör inte barn när de är nyfödda. Det där är så sjukt. En sista fråga då. Hur gammal var du när du flyttade hemifrån? Jag flyttade hemifrån när jag var 18. Helt ärligt så är det så här. Att min mamma, hon tog droger när jag var yngre. Och det här är ingenting som hon skäms över. Och vi har gått igenom detta. Jag och min mamma är så här tajta idag. Och min pappa levde tillsammans med en tjej som jag inte tyckte om så mycket. Eller, jag tyckte inte om henne alls för 5 år faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Så jag bodde först hos mamma. Men min mamma tog droger och jag orkade inte med det. Så jag flyttade hem till min dotters pappa. Alltså hem till honom, hans familj om man säger. Och sen så fick jag lägenhet. Så då flyttade vi iväg. Så jag trivdes liksom inte hemma hos mamma. Jag trivdes inte hemma hos pappa. Så då drog vi. Eller om man ska säga. Jag flyttade hemifrån helt enkelt. Det är både det bästa jag gjort och det sämsta jag gjort. Att har man det bra hemma, om man har bra kontakt med sina föräldrar, så tycker jag att man ska bo hemma så länge man kan, spara pengar, lära sig saker som man kanske inte lär sig i skolan, saker som man inte tänker på att man måste kunna. När jag flyttade hemifrån så bara flyttade jag. Jag tänkte inte på att man behöver hemförsäkring. Jag tänkte inte på att man behövde typ telefonabonnemang. Alltså hemtelefon, okej, det behöver man inte nu, men jag tänkte inte på att man behövde internet. Sånt där fanns redan hemma. Det var ingen som sa till mig att man måste köpa det. Jag tänkte bara, ja, men jag flyttade hemifrån, allting finns ju. Men ingenting fanns, jag hade inte ens möbler. Jag hade ingenting, men det gick. Jag lever och jag har 2 barn och jag har fan klarat mig ändå. Så det går, men jag rekommenderar ingen att göra som jag gjorde, för att det har varit en jävla kamp. Och med det sagt så tänker jag att jag avslutar den här lilla mukbangs-chauffräsen som knappt har ätit. Men ja, tack för att ni tittade i alla fall. Det känns som att jag härmar Jessica lite, men det gör ingenting. För jag tycker om dig jättemycket Jessica och jag gillar dina videoklipp, så att jag snor din idé, mukbang idé i bilen. Tack så jättemycket för att ni tittar på den här videon. Glöm inte att trycka på prenumerera och ringklockan så ni får notiser varje gång jag lägger upp en video. För att jag ser att det är typ 60% som kollar på mina videoklipp som inte följer. Och 40% som prenumererar. Så prenumerera och tryck på ringklockan så får ni alla notiser. Ha en superbra dag! Hej då!